Mamma, heja mamma. Heja mamma, heja mamma. Får vi sitta helt stilla? Ska vi komma upp här och sätta dig? Här vidare. Kom, nu kom mamma. Vidare. Kom, nu kommer mamma hoppa. Varför är de bara runt i cirklar? Hon värmer upp hästen. Så mjuknar han upp lite där. Jag skulle vilja ha en närbild på mamma. Ja, tack. Jaha, tack. Det stannar ju hästen. Vad säger de varsågod och rid för? Det får vi vara stilla. Vågar ni smälla där? Vänta lite där. Oj, vilket. Varför hade jag fått någon tag min pappa? Det är lättare att få en bra bild då. Namntagen. Oj, vilken tur. Oj, vänta lite. Jag får ännu lite närmare. Vänta lite. Kolla mamma. Mamma rider fort. Ja. Oj. Man hoppar. Det var mot det sista hindret. Ja, bra. Oj.